Det är så jobbigt att jag hellre tar risken att bli utsatt för någonting än att jag lever med skyddade personuppgifter. Hej, jag heter Ali. Hej, jag heter Linnea. Och det här är saker du aldrig vågat fråga en person med skyddade personuppgifter. Varför har ni skyddad identitet? Min pappa är missbrukare och har utsatt mig för våld under i princip hela min barndom. Och till slut bedömde man då att hotet var så pass starkt att vi fick ta vårt pick och pack och flytta. Och bo på skyddat boende, så vi fick inte komma tillbaks. Ja, för mig har det varit att personer runt omkring mig har inte kunnat acceptera vem jag är. Och det livet jag har valt, eller valt. Det är mycket i det här som är hedersrelaterat. Och det har gjort att jag har tagit det beslutet att det bästa för mig är att ha skyddade personuppgifter. För jag vill inte hamna i en situation där jag kan riskera mitt liv. Har den du skyddade dig mot försökt söka upp dig? Och vad hände då? Alltså jag vet att den här personen direkt efter vi hade flytt gick utanför vårt gamla hus väldigt många gånger om dagarna och kollade in genom fönster, gick bakvägen och letade. Då mina gamla vänner typ rapporterade det till mig liksom att den här personen har gått vid skolor och gått vid och frågat vänner vart vi har tagit vägen och låtsats vara helt orolig och jag saknar dem, jag behöver dem hemma och liksom försökt manipulera folk. Det var vid ett tillfälle då personer kom till mitt gymnasium och mitt gymnasium är liksom det inglasat som man ser in. Men då minns jag att en lärare gick ut och pratade med den personen, de stängde igen alla dörrar, inga elever fick komma in och gå ut. Då tror jag att den personen fattade så här att jag kommer göra någonting åt det här. Och sen dess har den personen slutat, för den personen är rädd från myndigheterna. Får man ett nytt personnummer? Ja, om du får den högsta graden av skyddade personuppgifter så får du ett nytt personnummer. De byter ditt namn, efternamn. Du byter också utseende, byter stad. Och det är väldigt viktigt att man avbryter all kontakt från sitt före detta liv. Jag har sekretessmarkering, så det är det lägsta. Jag har också sekretessmarkering. Jag får inte riktigt säga vart jag bor. Mitt nummer är hemligt. Hela mitt namn är hemligt liksom, så att du kan inte söka upp mig. Det är väl bara att det är en längre process med att skaffa vissa grejer, till exempel Swish. Personer med skyddade personuppgifter, när de swishar dig eller när du swishar dem, så kommer det inte stå deras förnamn och efternamn. Det kommer stå skyddade personuppgifter. Och det har gjort en massa problem för att folk inte vill köpa från dig eller inte vill ta pengar ifrån dig för att de tycker att det är något lurt med det. Jag hade 2 ormar, så jag skulle sälja dem. Men då vågade ingen swisha mig för att de trodde jag var gängkriminell. Ja. Det som händer nu i Sverige med allt gängvåld och så. Och sen kan jag lite passa in i den beskrivningen. Så folk blir lite så varför har du skyddade personuppgifter? Har du någon koppling till gängkriminella eller har en familjemedlem som skulle vara det? Det är också obekvämt att sitta där och berätta varför man har skyddade personuppgifter. Men det är också obekvämt att se den andra bli obekväm för de fått reda på att jag har skyddade personuppgifter. Jag hoppas att folk tror att jag är typ kungens släkting eller någonting. Har någon avslöjat din identitet? Mina 2 första år så bodde jag på ett särskilt boende för personer som hade en hög risk för att bli utsatta av våld eller mord. Men då under den tiden så minns jag att jag fick ett hot av en person. Och då var det verkligen bara en klump av vänner som visste min adress. Men jag fick ett hot där det stod i texten att jag ska komma den här tiden till den här adressen och skjuta dig. Och då hade de skrivit verkligen exakta tiden som jag tar mitt tåg varje dag till gymnasiet. Jag hade faktiskt en kille som blev väl väldigt ledsen på mig och väldigt arg. Det var ingen bra relation alls, men sa att undrar vad du hade gjort om jag hade kontaktat den personen du flyr ifrån. Och det gjorde så ont för att där liksom brast all tillit till att hur kan du göra så mot en människa som du vet aktivt flyr. Han satte dig i fara. Han satte mig i fara.
Ja, det är svårt att behålla relationer med vänner och så. Jag bodde ju på skyddat boende i ett par månader. De tog alla våra grejer, så vi hade ingen elektronik den första månaden på grund av att den personen jag flyr ifrån är väldigt duktig med IT. Så att den här personen kunde lyssna av grejer, kunde kolla grejer, kunde styra vår elektronik hos oss. Vi hade Spotify. Så att vad jag gjorde var att jag döpte om mina Spotify-listor till jag är okej. Jag vet inte vart jag är, men jag är okej. Varav min dåvarande bästa vän snappade upp detta på sin dator där hemma. Och bara, oh my god, hon är okej, hon lever. För du vet, lärarna hade bara sagt att hon kommer inte tillbaka, ni kommer inte se henne igen, men hon är okej. Vet någon alls om din identitet? Ja, såklart. Mina vänner vet vart jag bor. Var ska de annars skjutsa mig? Jag har ingen körkort. När jag bodde på ett ställe så fick jag absolut inte säga alls vart jag bodde. Utan jag var en elev som hade flyttat dit och skulle börja skolan som vanligt. Det var bara att, nej det är kaos hemma, ni får inte följa med hem liksom. Eller nej, jag ville inte. Eller att ingen kunde följa mig, jag fick liksom gå själv. Men på senaste så är det väl mina närmaste bästa vänner som vet om hela min situation. Har ni någon gång velat gå ut ur er skyddade identitet och varför? Ja, sen dag 1. Du kan inte göra abonnemang på vissa ställen. Nej, bli medlem i butiker. Alltså Det är också svårt att ta lån. När du ska skriva in det på Arbetsförmedlingen så måste du gå dit på plats. När jag skulle gå och ta ut recept, då fick jag en pappersformat. Min mamma till exempel måste visa upp bevis att min syster är hennes barn. För att annars kan de inte ge ut mediciner. Jag testade att ta bort det för 2 år sedan. Och då när jag tog bort det, då stod mitt namn där jag bodde innan. Så den familjen som bodde i det huset ringde upp mig då och sa men du står folkbokförd här hos oss och var väldigt arga. Men då berättade hon också att det har kommit flera personer dagligen under 2 veckors tid och knackat på hos dem och frågat efter mig. Och då kände jag så här, okej, men då har jag kvar det. Så jag ansökte igen om det. Men jag hoppas att jag någon gång kan ta bort det. Alltså vi har inte samma förutsättningar som alla andra i samhället. Nej. Och det är ont att vi inte har det. Vad gjorde du när det togs bilder till skolkatalogen? Jag hade skyddat personuppgifter faktiskt i gymnasiet. Men jag tror inte mitt gymnasium hade koll på det. Så jag är med på bilderna där. Men när jag jobbade i skola, då lurade mig. Och vissa andra tillfällen då var jag inte med överhuvudtaget. Men jag fick i alla fall välja om jag vill vara med och inte. Och sen får jag välja vilket namn som ska stå under. Vad är den största fördomen du möter? Alltså jag tror det är mina egna spöktankar. För att jag är väldigt öppen med att jag kommer från Tensta. Och jag är väldigt stolt att jag kommer därifrån. Och jag vet att människor har fördomar att kommer du från Tensta, men då kanske du har hållit på med någonting lurt innan. Och då kanske jag tror att nu den här människan vet om att jag har skyddat personuppgifter. Tror den att jag har någon gängkoppling eller att jag försöker gömma mig från gängkriminella. Och jag förstår att den personen kan bli rädd. Men ska jag ha den personen i min omgivning om den skyddar sig från gängkriminella? Tänk om jag far illa till också. Alltså för mig var det ju delvis att folk tittade på mig och bara, men du är blond och har blåa ögon. Eller du är härifrån, du är från Sverige. Du har ingenting att fly ifrån. Och jag tycker att det är sjukt att man lägger ett utseende på de som flyr. För att alla som flyr behöver inte fly från krig. De behöver inte fly från fattigdom eller något annat, eller gängkriminalitet, utan du kan faktiskt fly från någon i familjen. Jag flyr från en vit man. Det är en chocker för många. Att han är vit. Kan du använda sociala medier? Hur är det med en klasschatt på Snap? Nej, alltså egentligen är sociala medier ett nej. Men jag är privat, liksom. Jag har bara folk jag känner där. Så att jag tänker väl ändå att jag upprätthåller det till viss del. Helt ärligt, man blir ju trött med åren. Varför ska man vara ett spöke? Exakt. Lever man ett liv med rädsla eller tänker ni inte ofta på det? Än idag när det plingar på dörren, oväntat, så dras det igång, alltså någonting i hjärnan. Men jag har kommit till den nivån där jag blir verkligen så här
händer det ute så får det hända där ute. Jag lever med komplex PTSD, vilket gör att jag är sällan stabil i mitt sinne. Jag har liksom alltid en konstant klump i magen för att jag vet inte om människan har sett mig, om människan följer efter mig eller om människan ska skada mig. Jag är konstant rädd när jag lämnar min ytterdörr. Fick du välja namn på din nya identitet och hur kom du på det nya namnet? Jag kom på första namnet, på min första arbetsplats så var det Alix. Alltså Ali och sen bara ett X efter det. Jag vet, alltså min chef visste om min situation så hon bara dog av garv. Hon kunde inte hitta på ett bättre. Jag bara nej tyvärr, det var det. Och sen på min andra arbetsplats så hette jag Alexander. Och då gick jag runt och sa att jag var assyr. Jag är inte assyr. Men varför inte? Jag är från Irak och heter Alexander. Då kunde jag också varit assyr. Ja, men delvis har jag fått ändra namn i skolan. Ändra till ett helt annat namn när jag ska söka in till exempel gymnasiet eller andra skolor. Det som spelades i mitt huvud var att jag tänkte på alla personer jag hatade med de namnen. Så att jag visste liksom exakt vilka namn jag absolut inte ville heta. Hur har din skyddade identitet påverkat dina kärleksrelationer? Har det varit hemliga typ? Alltså för mig så har det väl varit lite det här att typ man har pratat lite smått med någon. Kan inte säga vart jag bor så jag verkar som en skummis. Sen träffade jag min kille nu som jag varit tillsammans med i snart 3 år. För en gångs skull så kände jag att jag inte behövde skämmas över min historia och vad jag har varit igenom och att jag har liksom någon som jag kan luta mig mot. Gud, det är så många så jag måste tänka. Kommer du leva så här för resten av ditt liv? Förhoppningsvis inte. Ända som liten så har jag tyckt om YouTube, sociala medier, Musical.ly, TikTok och för mig att helt plötsligt behöva känna att jag behöver gömma mig själv för världen och att jag inte får lov att ta någon plats i denna världen är jättejobbigt. Till exempel jag står här med ryggen emot fast jag inget hellre vill än att vända mig om och liksom visa att jag inte är rädd för den här personen jag flyr ifrån men att den här personen har fortfarande makt över mig. Det blir ju klurigt med vissa grejer när man ska ansöka grejer eller man ska gå och besöka en viss myndighet eller så. Och det är så jobbigt att jag hellre tar risken att bli utsatt för någonting än att jag lever med skyddade personuppgifter. 7 år och jag känner verkligen det räcker. Är det någonting som du känner att ni har missat som ni vill prata om eller ta upp? Jag vill bara säga en grej. Ändå om ni inte kan se henne, jag vill bara säga att hon har jättevackra ögon. Verkligen. Tack så mycket! Jag måste verkligen säga det. Ni missar hennes vackra ögon. Tack! Verkligen. Tack så jättemycket för att ni kom och svarade på alla frågor. Tack så mycket.